När man snackar om svenska fotbollsframgångar så är det väldigt lätt att snacka om VM 94 och U21 EM 2015. Men en framgång som jag känner har hamnat väldigt mycket i skuggan av de här två är U17 VM från 2013, när Sverige på något sätt lyckades gå hela vägen till en bronsmedalj efter att ha besegrat Argentina 4-1 i bronsmatchen. Så eftersom 2023 ändå är nu 10-årsjubileumet för det här laget och det är precis runt hörnet, så kände jag att det kan vara intressant att kolla tillbaka på var alla de här spelarna är från truppen och vad de gör idag och hur deras karriär har sett ut. Ni gillade också den förra videon så var som den här väldigt mycket, så jag hoppas att ni gillar den här också. Det är bara att gilla och prenumerera om ni gillar den, så är det bara hoppa in i den här videon nu. Vi börjar med den första spelaren, vilket är målvakten Sixten Molin. En spelare som har haft en karriär inom Sverige hela sin karriär och dessutom sedan 2021 har gjort en landskamp för Kap Verde. Han började i Malmö 2013 och 2022 signade han för Örgryte, vilket idag är där han spelar. Försvararen Jakob Bergman, en annan kille som har haft en karriär innanför svenska gränserna ända sedan dag ett. Och 2021 signade han för Nyköping, där han spelar till den här dagen. Ali Suljic var en försvarare i det här laget som bland annat i juniorlag tillhörde Chelsea. Men efter det så har han bara tillbringat sin karriär inom Sverige. Och idag så spelar han för Helsingborg där han signade 2022. Näst på tur så kommer vi ha två spelare på en gång här. Det kanske låter lite konstigt, men jag kommer till det. Vi har tvillingbröderna Sebastian och Johan Ramhorn som båda haft en väldigt liknande karriär. Båda är försvarare, de började i Kalmar. De blev utlånade till Åtvidaberg, sen kom de tillbaka till Kalmar 2018 och sen efter det så har jag inte hittat någon information om dem. Kan vara en indikation på att de har avslutat karriären. Ni får gärna kommentera om ni vet mer om de här två, för jag kunde inte hitta särskilt mycket information om dem, speciellt efter 2018. Nästa försvarare i laget, Noah Sonko Sundberg. Han var AIK-produkt vid tiden här U17-VM-et spelades och idag så spelar han i Levski Sofia i Bulgarien som han signade för 2022 och sedan 2020 har gjort klart att han representerar Gambias landslag dessutom. Linus Wahlqvist är tur på den här listan. Kanske en av de spelarna som så här långt har haft mest framgång av alla de här spelarna som vi har pratat om så här långt. En kille som har spenderat mest av sin tid i IFK Norrköping, har dock haft en liten utlandsväg till Tyskland. Och inte allt för länge sedan så har han nu signat på för en polsk klubb som han kommer spela för 2023. Elias Andersson är en till spelare som ni kanske känner igen. Han började i Helsingborg när det här VM:et spelades. Och efter många klubbar som han har spelat för i Sverige så är han idag i Djurgården, där han började lite halvdan på mittfältet, men efter att ha blivit flyttad på vänsterbacken har gjort ordentligt bra för Djurgården. Valmir Berisha, skyttekungen från den här turneringen roligt nog, blev signad för Roma efter att ha haft en väldigt fin turnering. Fick det aldrig att lossna där, blev lånad till Grekland där han inte heller fick det att lossna. Och sen har han blivit såld till många klubbar runt om i hela Europa. Och 2022 så blev han klar för en rumänsk klubb som jag inte ens tänker försöka uttala namnet på. Erdal Rakip. Han har, som vi alla vet, spelat majoriteten av sin tid i Malmö FF. Hade dock en tid när han blev uppköpt av Benfica och utlånad till Crystal Palace. Fick det dock aldrig lossna där. Kom tillbaka till Malmö FF. Och för inte allt för länge sedan så gjorde han det klart att han skulle lämna Malmö. När jag spelar in det här dock så vet jag inte klubben han går till, så jag kan inte säga för mycket där. Han har också sedan 2021 gjort klart att han representerar Nordmakedoniens landslag. Anton Saletros, AIK-produkten som spelade en lång tid där mellan VM:et och tills att de vann SM-guldet 2018. Sen blev han utlånad till Ungern, var köpt av ryska Rostov, kom tillbaka till AIK på lån under Rostov-tiden där. Sen 2020 lånade Rostov ut Saletros till Sarpsborg som till slut köpte upp honom 2020 och det är där han spelar till den här dagen. Hampus Strömgren som var reservmålvakt i den här turneringen har jag inte mycket att rapportera om. Han har bara varit inom svenska gränsen i sin karriär och sen 2020 så har han spelat i IFK Karlshamn. Viktor Nordin i Hammarby när han spelade det här VM:et
Och nu 2022 så har det inte riktigt gått vägen som man kanske hoppats. Och idag så spelar han i Vasastan BK. Isak Sevakambo, som kanske var en av de mer profilerade spelarna som var med i den här turneringen även då, eftersom han tillhörde Chelseas akademi när den här turneringen spelades, spelade dock aldrig för Chelsea. Och efter en rad av lite mindre lyckade tillvaror i olika utländska klubbar så kom han tillbaka till Sverige och Malmö FF 2018 på lån. Och sen efter det så har han bara varit inom Sveriges gränser. Östersund 2019-2021, 2022 var han i Sirius. Och inte för länge sedan så blev det klart att han kommer att representera IFK Norrköping 2023. Gentry Tsitako uttalade definitivt det där fel, men 2013 så tillhörde han IFK Norrköping. Efter det så har han inte riktigt fått det att lossna. Och han har varit utlånad ett par gånger till klubbar i Superettan eller lägre. Och sen 2020 så spelade han för IK Sleipnir. Gustav Engvall, som spelade i IFK Göteborg när den här turneringen begav sig, han gjorde ändå ganska fin succé i IFK Göteborg tillbaka när han var ung. Blev såld till Bristol, som inte blev en framgång alls, vilket ledde till att han blev utlånad till både Djurgården och Göteborg under 2017 och 2018, när han ändå gjorde okej för bägge lagen. Och sen dess så han tillhört en belgisk klubb, men är för tillfället 2022 utlånad till Sarpsborg i Norge. Mirza Halvadzic, som tillhörde Malmö FF när den här turneringen begav sig, har inte riktigt fått det att funka i sin karriär. Han var bland annat IFK Norrköping efter att han inte riktigt fick plats i Malmö. Funkade inte där, blev lån till Trelleborg. Försökte sen sin lycka i Bosnien ett par gånger. Och 2022 blev han klar för Lunds BK. Christer Lipovac, som tillhörde Örebro när turneringen begav sig, fick det aldrig riktigt att funka i Örebro. Blev utlånad ett par gånger till Karlsunds IF innan han blev permanent köpt av Karlsunds IF 2016, där han spelar till den här dagen. Linus Fridolf, en kille som inte har för mycket information omkring sig. Han tillhörde Trelleborg när den här turneringen spelades, och 2017 så blev han klar för FC Rosengård, där han spelar till den här dagen. Carl Strandberg är den killen med mest klubbar på sitt CV, kan vi säga. 2013 var han i BK Häcken när den här turneringen begav sig. Sen efter det så har han tillgänglig tid i Ryssland, flera svenska klubbar förutom BK Häcken, Belgien och Saudiarabien. Och nu 2022 så har han skrivit på för en katarisk klubb. Och den sista spelaren på den här listan, Tim Erlandsson, en målvakt som har haft ett äventyr både i England och i Sverige. Han har dock aldrig riktigt fått sitt ordentliga genombrott. Och sen 2020 så spelar han för Falkenberg, där jag har förstått att han får lida av en hel del allvarliga skador. Men där har ni alla spelare som var med i den här truppen 2013. Det är lite anmärkningsvärt att det är verkligen inte många av de här som har lyckats ta sig utanför Sverige, och de som har gjort det har inte direkt gått till några av de större ligorna. Intressant på något sätt att se ett lag som lyckades gå så här långt i ett mästerskap men inte riktigt hittat framgång på klubblagsnivå någon av dem, om man ska vara helt ärlig, på en större nivå. Men ja, det var allt för denna video. Om ni gillar den så är det bara gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde det så är det bara dislike och kommentera varför ni inte gjorde det, så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.